Hej och välkomna till en spelvlogg, eller en kanalvlogg, vilket det nu än är. Det är lite olika beroende på vilket humör jag är på tidigare, men jag tror det är både och faktiskt. Det vi är i Minecraft, och det här, mina vänner, det är alltså den första spånpunkten som jag hade i november 2010. Så spånade jag där. Där var min första, och det här är alltså min första värld, min första seed. Jag hade ingen aning om att man kunde starta om, eller tänkte inte på det. Och första skyddet har vi här. Den dörren har jag varit tvungen att byta ut. Titta här, till och med gräs inne. Det har man ju aldrig numera. Ifall att creepers jord som väggar, aldrig i livet. Säng hade vi inte ens på den tiden, så det fanns liksom ingenting. Så de där två är väl de enda relikerna som är kvar. Sen byggde jag gångar överallt. Jag har försökt göra en iglo, jag har försökt göra något ishus, jag byggde sådana där vägar faktiskt, jag vet inte varför. Jag har ingen aning. Det är sådana där saker som bara hände. Sen vet jag att jag gjorde ett slott här borta senare. Som i sin tur är taget från Dungeons and Dragons. Ja. Och jag har alltså inte varit i den här världen sedan 1.3.2. Den är alltså inte uppdaterad. Så allt som har hänt efter 1.3.2, det är väl djungel och det är svamp och det är massa saker. Det har jag alltså inte hittat här ännu. Av det skälet att jag inte har brytt mig om det. Så nu och då har jag tydligen gett mig in i det och uppdaterat. Men ska jag nu försöka leta upp något nytt biom, typ mesa eller någonting, då lär jag få gå ganska långt. För jag vill minnas att den här sträcker sig enormt långt. Eftersom jag i stort sett under ett halvårs tid varje dag var inne i den här världen och jobbade. Och många gånger vet man inte varför man bara gjort. Ja. Så det är ganska spännande att titta in i den här världen nu och då. Det är det. Jag har dessutom upptäckt en annan sak som jag ska åka iväg till nu. Som vi ska vara i medans vi pratar om vad som komma skall. Så jag pausar lite och sen återkommer jag. Ja, det är väl lika bra att ni får se min första evighetsdamm också. Så där såg den ut. Och tydligen så har jag fixat hundar. Och jag vet inte riktigt. Det här fula huset kommer jag ihåg i alla fall. Och inuti ska det här föreställa. Ja. Titta, vi har i alla fall fått hit en sån där. Det var en utbyggnad här uppe som jag var lite nyfiken på. Jo, titta på fanken om inte jag har fått ett enchantment table. Jo, varför går jag då omkring med icke-enchantments? Ja, nu har du ju ändrats till lapis. Och här var en tårta. Ja. Detta är i alla fall... Och den här världen har ju faktiskt ett namn. Den heter El Primo. Där uppe står en alfa-jigel. Och där inne någonstans ska det stå en... Viper från Battlestar Galactica. Jaha, då så. Då ska vi väl ta och uppdatera lite då, tänkte jag. Det som gäller just nu, det är ju såklart GameX Comic Con. Och som ni då förstår, dit går inte jag. Jag är lite för dålig, lite för sjuk för att fixa det. Så att jag bestämde mig för att nej, det fick hellre vara. Och det kanske är lika bra. För orkar man inte ens gå där 2 minuter, så är det en timme eller något. Då kostar det 200 spänn i timmen i princip att gå in där. Och det har man ju inte större lust med. Ja, ni ser vart jag är på väg, va? Det här är tydligen någonting jag har infört i den här världen. Och det visste inte jag, eller jag hade totalt glömt det. Och jag vet inte ens vilken version av MC Dungeon det är. Och här ser det ut att finnas någonting. Ja, jag tror man får jobba hårt om man ska titta överallt på den här grejen. Jag hoppas ni har jättekul uppe på GameX Comic Con, och att ni träffar alla de roliga YouTubersarna där uppe. Vissa av oss kan tyvärr inte komma. Så är det bara. Okej. Vi får helt enkelt hoppas att jag slipper ha en sjukdom nästa år. Så kanske jag tittar upp i alla fall. Då, om inte annat. Jag tror den här är rensad. Jag vet inte, jag får bara en känsla av det.
Vad händer i övrigt då? På Minecraft-fronten kan vi väl börja. För det är väl tämligen intressant för de flesta. Jag har då alltså äntligen börjat med mod. Och det är ingenting som... jag hade gjort om inte det vore för det enkla faktumet att det går alla tiders att rollspela en mod som jag hittade. Postfinem, rollspelar jag. Och det går jättebra. Okej. Okay. Har jag verkligen varit här? Man börjar ju verkligen undra alltså. Hur det? Jag har nog vatten. Har jag vatten med mig? Jag måste ha vatten med mig. Det går inte annars. Och det är faktiskt tämligen skoj. Oj, där stod det. Det här moddandet. Om man bara begrepp vad man gjorde. Vilket man inte alltid gör. Så man får väl ta det för vad det är. En träning i att lära sig lite nya saker. Vad mer? Jag har lagt ner lite idéer. Jag har lagt ner till exempel... Visste väl att du var där? Du och dina tompisar. Jag har lagt ner idéerna som jag hade om adventskalendrar. Amatör. För det tyckte jag liksom inte, det blev för mycket jobb för ingenting. Och det fick helt enkelt vara. Så att det blir det ingenting av med. Den här gången. Det kanske blir en annan gång, det får vi se. Vanilla Challenge, ja där håller vi på med den engelska varianten i alla fall. Där är det Bongo och jag som jobbar. Bongo Tess är ju en suverän byggare. En av de bästa i världen faktiskt. Och oh, var ni så många? Ja, du kan ju inte hålla på hur mycket som helst. Så att jobba ihop med honom, det är ju faktiskt en ära om någonting. Nu har han ju fått lite problem med sin vovillivov som har sträckt och förstört ett ben. Det är inte vidare snyggt. Oh, eldsklot. Nej, det vill vi inte ha. Oj, oj, oj. Okej. Däremot min egen privata solomapp som hette Resan och skulle vara på svenska bland annat, den har jag lagt ner helt. Den har liksom inte... Jag har tappat lite grann tempot på den. Den är tämligen enkel. Så att det är inte som att det är någon stor förlust, vill jag påstå. Vad svårt det var att hitta runt när man inte har kartan. Vi ska upp dit upp på någon vänster. Jag vet inte bara hur. Kan det gå, tror du? Där. Vi testar. Det gick riktigt bra. Så att den är också borta. Faktiskt. Och som sagt, då har jag då ersatt det med Postfinem istället, där jag rollspelar Virgin Nops. Okej. Ja, jag har fortsatt med mina livestreamar. För jag tycker de är intressanta. Och det här var ju konstigt. Den är borta och ändå satt det en... Ja. Ja, det är någonting som inte stämmer med de här, kan jag säga.
Och nu har jag gått vilse igen. Det är ju jättesmart det här, vet du. Jag tror det här var nog bland det dummaste jag kunde gjort. Man hinner ju gå vilse hur många gånger som helst. Vi är på rätt våning och allting, men jag är fortfarande vilse. Så nu har vi gått runt alltihopa. Då ska jag nog vara i andra änden. Livestreamarna kan vara precis vad som helst. Oftast så har jag ju amerikaner som är där och säger hej. Det är trevligt. Men ja, vi var härifrån vi kom. Jag ger mig inte på det. Men varifrån vi kom sen, det vet du, fåglarna. Måste ju varit där. Och det här då? Hur tittade var det? Och nu regnade. Och nu är det mörkt, ja. Sånt är livet. Så det kan bli. Vad är det där? Alltså, jag skulle kunna ställa, det borde jag inte kunna ställa den frågan hela tiden med tanke på att det är jag som har byggt det. Ja, ja. Det finns väl en aning om det här förstås. Martin Arvebro hittade vi en, och det här tydligen någon som Swedac har tidigare alltid följt, och det har ju inte jag. Men han dök upp då med en video han först inte ville göra, och jag förstår honom precis. Den videon tyckte jag var jättebra. Så jag bestämde mig för att kolla lite grann vad han var för en typ. Och han ställde bland annat i en utav sina vloggar då. Han är ju ingen gamer på det viset. Men han ställde en fråga. Tittar YouTubers på andra YouTubers? Överlag tror jag inte att de som ska tjäna pengar på det här, de tror jag inte sitter och tittar på andra YouTubers. Det tror jag inte de gör. Men de som har det också för att det är roligt allmänt, de tror jag gör det. Men de tittar inte på alla. Så det är liksom ingen mening att tro att man skulle vara bäst, störst och vackrast eller något, att därför så skulle alla, hela Splay titta på mig till exempel. Det har jag ju aldrig trott i och för sig, men man kan väl bara hoppas på annat. Men överlag så tror jag att de gör det. Jag försöker ju titta på intressanta YouTubers, därför att YouTube har ju blivit min nya TV. Så för mig så är det den underhållning jag har. Jag har ingen annan underhållning, kan man ju säga. Så för mig är det ganska simpelt. Men jag har aldrig funderat på själva frågan. Den var väl ställd och den var väl tänkt. Jag följer Karno ett tag, så får vi se vad han hittar på för någonting. Men som sagt, han är ju ingen gamer. Han kan ju tänka ändå. Nå, väl. Vart ska vi här nu härnäst? Här verkar inte finnas något spännande. Vad var det jag tänkte säga? Jo. Andra kanaler överhuvudtaget. Ja. Jag har väl inte börjat titta på så mycket. Mycket tack vare att... Var kom ni ifrån? Gubba? Här har släckt en portal. Varför har jag gjort det? Alltså, det är så konstigheter så det finns inte. Den är bara släckt. Här står skyltar. Diamantexperimentet till Nedevall. Ja. Diamantexperimentet, ja, vad gjorde jag då? Det är svårt att hitta kanaler som är intressanta, det kan jag säga. Det är inte det lättaste. Så att man letar ju hejvilt. Likadant försöker jag också leta på Twitch och försöker hitta några där. Det är inte heller det lättaste. Så vad det blir helt enkelt är att jag har varit tvungen att ge mig tillbaka till gamla, goda, hedliga, trevliga. Och när jag gör det så visar det sig att ja, de håller på att lägga av. Det är för att jag förmodligen hade övergett dem i första läget. Ja, det var inte riktigt så jag tänkte. Va? Ja, där uppe i mitt kaktusexperiment i alla fall, det kommer jag ihåg. Jesus. Det var mycket på det. Och där nere är mitt vattenexperiment. Det var mycket jag höll på med på den tiden. Som sagt. Jag har ju nu kommit dit här med min sjukdom att det börjar bli bättre. Och det tackar jag ju för.
Det gör mig inte ont, kan jag säga. Och jag hoppas ju på att få börja jobba inom ett par månader. Jag kan inte veta. Jag kan inte säga något. Jag törs inte. Jag kommer min läkare och säga bara tvärtom. Men det ser bra ut. Det ser inte ljust ut, men det ser bra ut. Kortisondämpande och alltihopa är borta, mer eller mindre alltihopa nu. Vi håller på att minska på det. Wow, fel håll, fel håll, fel håll. Handspeak. Tack. Nu ska vi se var vi hamnar. Här bort. Det här ska vara alltså diamantexperimentet. Har ingen aning vad detta är. Men jag spelar också en hel del off-camera, givetvis. Här var ett Ocean Monument. Det är det första jag har på den här världen. Det är ju så att de kan ju spåna. Jag tror det i alla fall. Det låter som det. Oh, då har du spånat nytt där. Det skulle ju egentligen stanna och titta på. Då ser ni. Så där händer det när du spånar nytt. Nya grejer spånar. Ska se om vi kan komma dit och titta. Så det här med vitsen med att ha gamla världar. Jag har alltid svårt för det. Den här har jag ju sparat därför att det är ju en gammal värld som jag har gjort. Hello. Som sagt var. Här har de då lagt in en Ocean Monument och sänkt vattennivån ett steg. Och i och med det så har det där försvunnit mycket av det där. Nu är det ju inget viktigt där förhoppningsvis, men ändå. Det här är alltså så stor den blir. Det blir en chunk. Och sen spånar det. Det var kul. Det var alltså mitt första Ocean Monument på det här stället. Ja, du mild. Ja, det var väl det jag. Nej, jag har ju en hel del kameror. Och sen har jag faktiskt också börjat nu spela War Thunder, World of Tanks och lite Heroes and Gentlemen Generals med Wisman Fyber. Lite grann. Jag, där är det ju lite svårt då, för jag tillhör de där som inte riktigt tar det på allvar. Jag ska återkomma i en video om det här, för jag förstår väl hur ni tänker, ni som håller på och tycker det där pang-pang-skjutandet är liv och död och att det är viktigt och så vidare, att man tänker på rätt sätt och sådär. Men för mig så är det ett shoot-em-up. Det är liksom, ja, ni skjuter och pangar lite, visst, det blir bra, men det är ju inte jätteviktigt, det är det ju inte, eller hur? Bara hoppas att varenda gång man kommer till en växel att den ligger rätt. Det är inte alltid de gör. Så jag ska återkomma i det ämnet så småningom. Faktiskt. Här har vi en grusvägg. Man kan ju gissa vad jag vill ha då. Pilspetsar. Ja, du mild. Så det blir ibland. Det var hemskt vad den där fatigen sitter i. Trötthet. Hur kommer det så att den sitter i så mycket? Det förstår inte jag. Ja, ja. Det fanns väl en idé någonstans. Ja. Men det är väl vad som gäller. Jag kommer inte att starta någonting nytt. Jag kommer inte heller att titta igenom så mycket Minecraft-kartor. Det kommer inga nya spel på kanalen i övrigt. Ni vet ju ungefär vad som gäller på engelska sidan. Morrowind är ju där. Ni har väl möjligheten också att titta på och lyssna på Lost. Podcasten som jag och Ron Smalek har dratt igång. Där jag då sitter och tittar för första gången i mitt liv. Tittar jag på Lost tv-serien. Medans Ron då har väl sett den här ett antal gånger. Och tycker den är kul. Så, nu blir jag skicka bort tröttheten i alla fall. Och ja,
Vi jämför då lite åsikter och tankar. Och han tycker det är märkligt att jag kan se hur karaktärerna jobbar. Men nej, det tycker inte jag. Jag tycker det är ett ypperligt... Alltså själva programmet och skådespelarna är faktiskt jätteduktiga på att spela sina karaktärer. Jag tycker det är... Annars skulle jag inte lätt kunna hitta dem. Där borta är en till sån ton. Jag tror att jag har tagit det också. Så det är vad som gäller. Den här har jag snott, kan jag tala om. Den här har inte jag gjort. Men den funkar. Den kallas för Rollercoaster 1A. En klassiker. Den är snygg. Den har klistrat in. Ja, så det blir ibland. Mycket av det här begriper inte jag. Vi ska se vad det står på skyltarna bara innan jag lägger av. Sandtornet och planteringen. Ja, just. Soptippen. Här är soptippen, mina vänner. Här kastade jag ner för att det skulle vara dispona. Vi måste kolla planteringen, för här hände ju något ganska tidigt. Så hade jag plantering här nere. Och då var det öken här. Det här är alltså öken. Men under tiden som jag byter, som vi uppdaterar och sånt, så blev det plötsligt biombyte här. Nu är det alltså inte öken här längre. Detta är väl taiga eller något sånt där, va? Ska jag säga. Nej, det heter plains just nu. Men det snöar här. Jag kanske inte det gör nu längre. Men det har i alla fall inte smält. Ja, du mild. Och det där hände ju ganska ofta när man hade den här gamla världen. Och jag tror det var ett av de stora skälen till varför jag slutade helt enkelt jobba på den här världen. Och jag började med custom apps istället, så det var väl därför, antar jag. Men det är kul att se den kvar i alla fall. Det är den, onekligen. Då så. Det var för den här gången lite uppdatering och lite bara allmänt prat i flera minuter. Till skillnad från vissa andra så bryr jag mig inte om hur länge jag sitter och tjafsar. Eftersom det här, trots allt, varje sån här uppdatering jag gör är ju egentligen en sorts dagboksanteckning för mitt eget liv och framförallt då mitt kanal och mitt spelande. Och det är ju egentligen också någonting som är för framtiden. Det vill säga, en dag idag så kanske jag eller min son vill ha reda på vad var det jag höll på med under hösten 2015. Kan man lyssna på det här om man vill. Och ni andra, ja, ni får lyssna vad ni vill eller inte. Jag styr inte över detta. Jag tackar er i alla fall, ni som har lyssnat. Vi ses igen och hörs. Förmodligen nästa år. Jag tror inte det blir några fler gaming-vlogs innan. Ta hand om er ute. Hej då!